to you. Yeah. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Skräckpodden Vargtimmen. Med mig Thomas. Och med mig Lars. Och den tidigare omtalade Ian är här med oss idag. Välkommen. Tjena, tack så mycket. Du är ju skräckfantast. Ja, det är jag. Hårdrockare också, kanske relevant. Kanske det, ja. Sen har du översatt lite texter till Anders Fager ju. Mm. Men din främsta merit här idag är kanske just det att du är från Kanada. Jo, det stämmer. Vi ska ju prata om kanadensisk skräckfiktion idag. Mm. Jag frågar dig Lasse egentligen, vad har du någon uppfattning om så här, kanadensisk skräckfiktion? Så här, lite ingångsvärden bara när vi börjar med det här. Nej, det är väldigt lite. Däremot så har jag ju en personlig kanadensisk koppling i släkten. Mm-hmm. Min farfar utvandrade till Kanada på 30-talet. Oh. Bodde där i några år, fick tuberkulos tror jag. Och flyttade tillbaka hem för att tänka försäkring. Oj. Träffade min farmor och sen, så... hans utvandrardröm sket sig ju då. Det var ju tur för mig och övriga släkten. Kan jag skräck däremot? Nej, alltså jag har aldrig ägnat det så mycket uppmärksamhet. Alltså vad som är från Kanada och vad som är amerikanskt. Nej, precis. Jag tror inte att typ The Prom Night till exempel, har jag aldrig tänkt att den är kanadensisk. Nej. Klart den är amerikansk. Det hör mig på titeln. Ja, precis. Vi får rota det här då. Ja. Igen. Någon så här... historisk utgångspunkt som kan vara relevant här. Alltså tydligen finns det en film från 1913 som heter The Werewolf, baserad på en gammal kortberättelse från 1898 eller någonting. Mm. Men det har försvunnit i en brand på Universal Studio. Man kan liksom överväga om det är sant eller inte. Mm. Men på praktikanledningar så går det att bara börja med The Mask från 1961. Som du har tipsat om? Ja. Jag skrattade på första scenen var det stod Beaver Champion Attraction. Okej, det här är säkert kanadensiskt. Men den här filmen då, The Mask, handlar ju om en vetenskapsman som har fasansfulla mardrömmar kan man väl säga. På grund av att han har tagit på sig en mask. Mm. Och han berättar om detta för sin psykolog och säger att det här är inte klokt. Men psykologen tror inte på honom för det låter för osannolikt. Mm. Men den här arkeologen tar livet av sig och skickar masken till psykologen. Mm. Som tar på sig masken och hamnar i en tredje värld. Ja, och resan börjar om med honom. Precis. Ja. Ganska cool idé tycker jag. Ja, det tycker jag också. Ganska enkelt, lite Jekyll och Hyde influerad. Ja. Ja. Och lyckats tror jag. Ja, alltså det känns för mig när jag tittade på filmen så kändes det en 30-tal. Mm. Lite på det som du säger, Jekyll och Hyde och... Alltså sån här en ganska enkel idé. Ja, jag fuskade lite för det. Jag såg den på YouTube på 1,5 speed. Ja, men just det. Den ligger på YouTube där. Det kan vi tipsa lyssnare om. The Mask. Inte jättevanlig på Blu-ray-marknaden, föreställer jag mig. Nej. Nytt på Netflix. The Mask. Ja. Tredje. Ja. Men Ian, finns det någonting med kanadensisk skräck sådär om man ser på det stort? Alltså kan man säga någonting generellt om skräck från Kanada? Nu har vi tagit två stycken historiska exempel här, men finns det någonting som är typiskt kanadensiskt? Mm, alltså det finns vissa myter som är typiskt kanadensisk, till exempel Wendigo. Men det finns en brist på filmer som faktiskt handlar om Wendigo-myten. Mm. Men... det finns vissa subtila grejer som man kan känna igen i kanadensiska fiktion. Mm. Men ibland känns det som man bara liksom tänker sig att jag är kanadensisk jämfört med amerikaner. Och liksom världen utanför kanske det går inte att se skillnaden. Nej, men, mm. men generellt skulle jag säga att kanadensare... typ mina föräldrar och deras generation, de tycker att de är lite smartare, lite mer kulturellt liksom, informerade eller någonting än amerikaner. Och någonting med mindre detaljerna som hur vi talar, vissa ord som vi använder, vissa dialekter som vi har. Mm. Men man måste... liksom ser väldigt noga på det för att känna igen det även som kanadensisk. Mm. Ja. Men är det i de små detaljerna
det liksom bevisen finns för att det är en kanadensisk film också. För jag tänker mig att det kan vara svårt att avgöra också om man kommer upp med amerikanska pengar som vi var inne på tidigare. Om det är ett billigare att spela in i Kanada eller att man tar med sig amerikanska skådisar. Eller så vart ligger essensen i en kanadensisk film? Det kanske är svårt att svara på. Men, mm. men jag tror att de filmer som har gjorts med amerikanska pengar, de är lite svåra att avskilja. Men en film som Cannibal Girls till exempel kan man genast säga att det är kanadensisk. Mm. Först och främst är det Eugene Levy som är i huvudrollen. Och han är, man vet att han är kanadensisk. Och det börjar med en bil som bryts ner i vintern. Det finns inget mer kanadensisk än det. Även i verkligheten. Ja, precis. Ja. En skräckeffekt som används om och om igen i kanadensisk skräck är social och geografisk isolering. Mm. Alltså vi har två personer som kan inte ta sig ifrån småstaden som de hamnar i. Och på en stadie så ringer hon upp bussföretaget. Och hon försöker boka en buss eller någonting, kolla busstider. Och de går inte tills måndag eller någonting. Och det är en upplevelse som jag kan relatera med. De flesta kan det. Vi beror på bilar i vardagslivet. Mm. Mycket mer än någon annan land som jag har varit i. Och ganska nyligen har Greyhound, den största bussföretag, de har upphört tjänster i hela västra Kanada. Så det går inte ens att få en buss överhuvudtaget från några små städer. Så om man blir fast och det är kannibaler efter någon, så kan man göra ingenting om det. Ja, men det har att göra med också att det finns många småstäder och det är långa avstånd och sånt där, eller? Vi tog upp det som en trop i australiensisk skräck också. Att där är man också väldigt ofta beroende av bilen eller båten, att man måste ha liksom ett fordon. Och det kanske är lite på samma sätt. Precis. Men i den här Cannibal Girls då, den här Wendigo-myten, den går igen här också i kannibalmotivet. Så jag skulle säga att kannibalmytet, det missar poängen i den här filmen. Mm. Jag skulle bara tala om konceptet och där det stämmer ifrån. För att jag tror att kannibalmytet är ganska uråldrig i Kanada. För att det finns en legend bland Algonquin-folket. De har en folktro om någon varelse i skogen som går omkring som sultnar ihjäl och kan inte mätas och äter upp folk och allt det här. Eller besitta folk för att äta upp deras kompisar eller... Mm. Men den talas inte om i kannibalfilmen. Och jag tycker det är en synd att det inte exploateras lite mer. Just det. Kanske mer ett underliggande kanadensiskt motiv än ett explicit. Mm-hmm, precis, kanske det. Och också att man har en viss skuldkänsla i Kanada. För att vi vet att landet baseras på folkmord och hemska saker. Men vi känner skyldig om det. Men vi gör nästan inget om det. Och jag tror att vi kanske känner att vi är eller en gång varit fienden. Så vi har en liksom hot eller något onda känsla inuti som jag tror manifesteras i vår skräck. Mm. Kan du ge exempel på titlar där det är mer eller mindre synligt? Jag skulle säga nästan allt har en... inslag av det här. Okay, ja. Till exempel nästa filmen, Black Christmas. Ja. Men det där har vi ju en typisk kanadensisk slasher. Mm. Lite mer brainy. Mm. Lite längre. Jag upplevde också att det fanns kanske lite mindre cynism generellt i de här. Okej. Okay. Att man nu kanske större respekt för filmkonsten. Mm. Nu ska vi ha en slasher, eller nu ska vi ha liksom en bra film, tänker de kanske i första hand, känns det som. Ja, just det. Men Black Christmas kan vi stanna vidare, för det är ganska intressant också då, för det är alltså 1974. Det är ett slasher-ursprung här typ. Ja, det är samtida med Motorsågsmassakern. Ja, det är det. Långt före Halloween, om man ska tänka i termer av biografsäsonger. Det här är en film som jag har försökt titta på två gånger, och inte orkat se klart. Fastän Olivia Hussey är med. Det är ett mycket bra argument för att titta klart på en film. Ja, här är vi dåliga. Överlever hon? Jag har inte sett det. Nej?
Ja, men någonstans också får man säga om att titta, alltså hur man ska bedöma en film. För man kan vara trött någon gång och inte riktigt liksom att en film fastnar. Mm. Sen just den här, jag orkar liksom inte riktigt se om den. Mm. Men då slog det mig nu att vi som inte har någon relation till den sen vi var unga och sådär. Mm. Vi tittar på den nu för att den ska vara en slasher förebild. Mm. Och det tror jag den faller på. Just det. För den är, alltså när jag sa att de här kanadenska filmerna inte är så liksom har mindre cynism i sig, eller gjorda på mindre cynism. Mm. Det är kanske ett problem också. Mm. En riktigt bra slasher kanske ska vara lite cynisk och lite korkad och lite sexistisk och lite så. Men skitsamma. Nej, men inte skitsamma. Vad tycker Ian? Ja, vi kryper till korset här och medger att vi är dåliga på att gilla. Vi har inte gjort vår hemläxa. Vi står här i vårt manus som vi alltid upprättar på Google. Att den här orkar jag inte se, och så håller Thomas med, och så står det se tillsammans med varsin Radio The Mothership på söndag, frågetecken. Blir vi inte av? Orkar du fixa några burkar och komma med runt 20 är det på. Det blir vi inte av det. Men blir inte av. Nej. Men hur är liksom, vad har du för relation till den här? Nej, men jag såg den kanske för 5 år sedan första gången. Okay. Någonting. Så det var, ja, jag visste inte då att det var kanadensisk. Okay. Jag bara tittade på med några kompisar och det var, jag kommer inte ihåg riktigt vad som hände. Jag såg om det igen kanske för en månad sen eller någonting. Och jag tyckte det var fruktansvärt bra. Mm. Och det var läskigt på ett annat sätt än de flesta slashers. Att själva liksom mentala sjukdom av killen i telefonen. Mm. Det var det som jag tyckte var intressant och som relaterade med kanske min åsikt om kanadensisk skräck. Att hotet kommer inte från honom till tjejerna. Att det är liksom vad han går igenom. Någonting sådär. Lite mer empatisk någonting. Eller så kände jag. För att jag tycker att gå igenom en mental sjukdom är läskigare än att bli attackerad av någon i huset. Men jag tyckte någonting var intressant här också, att brist på cynism, sa du. Men att en brist på moralisering också. För att i amerikanska slasher så är det klyschigt att man blir attackerad eller dödad om man liksom gör någonting sexuellt. Mm. Som ogifta folk som har sex. Sådär. Och i den här filmen huvudkaraktären spelas av, eller huvudkaraktären är en kvinna som är gravid. Just det. Och tänker ta han abort. Och hon överlever, spoilers. Men eller skulle vi inte säga. Jo, det är lugnt. Den här är nästan 50 år gammal. Har man inte sett den så mår det själv. Nej, och har man inte sett den så vill man inte, för att vi har svårt. Nej, men det är ingen spoiler. För det är också ett väldigt intressant, som du säger, med moraliseringen. Mm. Och som vi var inne på det, att just graviditeter tas ju sällan upp i slasherfilmer generellt. Mm. Så det är ju intressant. Och att den mest oskyldig person dödas först också. Så det blir nästan tvärtom som en typisk amerikansk slasher. Ja. Är det Olivia Hussey? Nej, men det är hon som överlever. Okay. Det är huvudkaraktären. Eller? För hon, mamman i Amityville Horror är med också. Och John Saxon är det. Det är ju fina skådespelare. Mm. Mm. Det handlar om en... hur översätter man det? Vadå? Det här huset där tjejerna bor i. A sorority house. A sorority house, ja. Oh. Vad säger man på svenska? Studenthem. Studenthem. Mm. Där det ringer någon äcklig typ. Mm-hmm. Och sen dör folk. Mm. Ja, och då baserar på en urbana legend. Just det. Om Babysitter and the Man Upstairs heter legenden. Mm. Tydligen. Mm-hmm. Ja, men det har gjorts film på den också några gånger, tror jag. Jag tror inte det här är den första, men gammal. Ja, men klart. Alltså, ja, den som ringer i huset. Det är Scream. Gör ju poäng av den också senare. Babysitter and the Man Upstairs. Det är ju en bättre berättelse än Black Christmas. Bara den meningen. Bara den frasen. Ja, kanske. Men ska vi gå vidare då? För nu kommer vi in i liksom slasher-peaken internationellt nästan. Mm. Eller strax innan, kan vi säga. Jag hävdar 1981 som den absoluta peaken för slasher. Det är okontroversiellt som vanligt. Har jag sagt det flera gånger? Men nej, men alla tycker det. Så man behöver som inte säga att... Men jag tycker det är skönt att få ett årtal. Det tycker jag har fått till mig ganska nyligen. Så ja. Jag tänkte att i början av 80-talet. Du tänker att liksom 1908 var peaken? Ja, men det tyckte jag säkerligen då. På den tiden det var den senaste 1908 jag har sett, så var det peaken. För så funkar det.
1980 kom Prom Night och Terror Train, båda med Jamie Lee Curtis, som vi känner igen från Halloween. Mm. Ian, vi kan ju ta avstamp i att du gick i en ett katolskt gymnasium. Ja, det stämmer. Hur det var det egentligen? Det var inte så ovanligt. Nej. Det var typ, typ halva mina kompisar gick i katolska skolan. Mm. Det var bara två nästan offentliga skolasystemet i Alberta. Mm. Alltså jag är från Alberta och det beror på där man kommer ifrån, för det är en provinciellt grej. Mm. Hur utbildningen bestämmas och allt det där. Mm. Men ja, det var en ganska normal upplevelse. Jag har inte någonting att jämföra med, men det var inte liksom nunnor som liksom slog oss eller någonting. Säkert. Nej, men för Prom Night 2 i alla fall, den snurrar ju mycket kring det här, alltså katolska, att de biktar sig och håller på. Jag hann inte se det. Du har inte sett den? Nej. Ja, okej, okay, men det har vi en film för dig alltså. Okej, okay, ja. Nej, ja, Prom Night 2. Men Prom Night 1 då, vad säger Thomas? Hur, du som älskar slashers, älskar du Prom Night? Ja, men nästan faktiskt. Ja. Ja, men den har ju potential att bli en klassiker tycker jag. Mm. Alltså det är lite slarvigt gjort bara. Jag tycker man, gör man det lite mer våldsam och vältrar sig lite mer i det. Mm. Så finns det, är det en oförrätt i det förflutna som vi får se då. Mm. En barnlek som går för långt och ett barn dör. Mm. Och sen klipp till 6 år senare och det är dags för bal på skolan. Och in i mixen slänger vi en förrymd psykopatisk mördare. Mm. Och då finns det den här liksom lite deckar... nerven i filmen igenom, att vad är det som händer och vem är det och varför och sådär. Mm, mm, mm. Men sen är det lite många konflikter och det blir lite otydligt och sen lite utdragna scener och sådär lite... Svinbra slut. Ja, slutet är fantastiskt. Mm. Nej, men så den har ju, och då, när det slog mig att den här, de som gjorde den här filmen har ju inte sett för den 13 ens en gång. Nej, det har de inte. De kanske har varit smygt runt på inspelningsplatsen, men och det här med att göra franchise och sådär. Mm. Prom Night. Det är ju, fast den var ganska seg, alltså Prom Night 2 eller från 87 eller någonting. Ja, jag menar inte vad det blev av, utan jag bara menar liksom hur man ska profitera på en slasherfilm-idé. Och så tidigt, Prom Night. Det är ju, alltså för den 13 är ju idiotiskt egentligen. Den är ju mindre tydlig. Mm. Alltså om man ska... Ja, det är väldigt otydligt med titeln. Om man riktar det till ungdomar och en så här föräldrafri miljö och sådär, så är ju balkvällen nästan perfekt. Ja, men vad kan du mer säga om den här filmen Prom Night? Ja. Jag skulle säga att samma som Black Christmas så har det en brist på moralisering lite också, för att tjejen som skulle precis ha sex med sin date, hon bestämmer sig för att inte göra det och sen blir hon dödad ändå. Mm. Och, det är ju bara en annan moral. Ja. Ja, kanske det. Nej, men visst. Men alltså, det här räknas som en film som inte känns väldigt kanadensisk, om du frågar mig. Jag tror det var gjort med amerikanska pengar också. Okay. Den enda som är, man skriker typ Kanada när man säger det, är bara för att Leslie Nielsen är med. Mm. Och han är typ en folkhjälte i Kanada. Han var med, det här släpps samma år som Airplane också. Mm. Som var hans första komediroll. Och han blev känt mest för Naked Gun och Airplane. Ja. Och det där. Mm. Ganska kul. Men Prom Night var han helt okänd. Ja. Ja. Men han inte, och inget skämt. För jag kände också bara han som komiker. Så man satt nästan och väntade på att han skulle göra någonting kul. Mm, men han... Men han hanterar ju detta ganska bra också. Mm. Ja, men han spelar en deadpan kille lika bra som i Airplane. Han säger typ, eller Jamie Lee Curtis säger till honom, principal by day, disco king by night. Mm. Han säger bara, yeah, something like that. Eller en till line också, han säger, till hans, ja, för att liksom en av killarna, han är hans son. Han är, hur säger man, principal av skolan. Ja, rektor. Rektor. Mm. Och han säger till hans son, for a guy so fast on the disco floor, you sure are slow. Och jag bara, okej. Okay. Det är där den börjar, karriären. Ja. Komikerkarriären. Ja, alltså det är väl inget kanonmanus efter replikerna. Men en slasher över medel har vi väl där, Prom Night. Samma kan man säga om My Bloody Valentine.
från ditt slasher-år 1981. Jag skulle säga att det är liksom höjdpunktsåret. Men den här har vi pratat om ett par gånger tidigare. Men igen, du säger att det här är nog det mest kanadensiska man kan se i slasher-väg. Jag skulle säga faktiskt, kanske för att det var filmat i Nova Scotia. Mm. Och det är en av österprovinserna. Och jag tror att det finns någonting med att Maritimes-provinserna, de östliggande öar och Newfoundland som inte är tekniskt det. Men, så det finns en annat kultur där borta. Mm. Men jag tror att när man ser på någonting där borta så känns det mer typiskt kanadensiskt. För man känner igen dialekten omedelbart. Kunde ni höra? Nej, jag tänkte inte på det. Vi har lite koll på det. Med oljuden, hus, lite mer som skotska typ. Ja, typ. Men i den där regionen så är det mycket mer betydligt, eller det står ut lite mer. Just det. Och hela begreppet att de jobbar i en gruva, eller? Mm-hmm. Och en TJ, huvudkaraktären, han försöker make it out west, liksom, och misslyckats och kommer tillbaka. Det är en typisk berättelse i Kanada. Mm-hmm. Och de flesta därifrån som jobbade där jag bodde, de kom för att make it out west med oljeindustrin och allt det där. Så det finns en arbetsklass av österfolk som bor i västra Kanada och dialekten sprids lite sådär. Mm. Att, typ, jag har några exemplar av saker som, till exempel supposed to istället för supposed to. Mm. Men alla säger supposed to. Mm. Supposed to snow out. Och vi säger också let's get right loaded tonight. Right som adjektiv. De saker som jag var med som jag visste inte ens kom därifrån. Liksom. Mm. Så jag tror att identitetet av västerkanadensare härstammar också från österkanada samtidigt. Så det känns med bara sättet att hur de pratar med varandra och att Moosehead Lager finns i varje scen. Liksom. Okay. Mm. Kanadas äldste bryggeri. Mm. Mm. En skitöl, eller? Ja, det är helt okej. Okay. Mm. Mm. Ja, det är väldigt spännande det att även i Kanada så är det att dra västerut som är som grejen. Så är det ju även i USA. Och så var det även i Sverige. Det finns en sorts arbetarklassmotiv i den här filmen. Mm. Kan man säga. Ju. Alltså, istället för att ha 30 år gammal skådisar som spelar gymnasiestudenter så är det vuxna människor som spelar vuxna människor och de jobbar varje dag, de festar varje natt. Det känns väldigt liksom arbetsklass och jag tror att Kanada drar identitet från arbetsklasslivet också. Mm. Ja. Mm. Jag körde bil i USA så åkte jag östkusten söderut och sen mitten av landet norrut och man känner ju att det är någonting med breddgraden som gör att ju närmare man kommer sin egen breddgrad ju mer känner man igen sig med människorna. Mm. Jag tror att vädret har mycket med folks personlighet att göra. Ja, jag tänker så med. Och jag tycker att ju kallare det blir så mer distans existerar mellan folk också. Och samtidigt vill man liksom samla ihop och festa under kalla tiderna och i vintern vill man bara liksom dricka massa öl tillsammans och kanske ha sex i en grova. Till exempel. När man ändå håller på jobba. Varför inte? Jag har inga fördomar. Men där finns det kanske vissa likheter, tänker jag mig, med alltså Sverige och Kanada. Mm. För jag har inte, som sagt, jag har inte heller någon sån där relation till Kanada som land, men spontant så tänker jag att det skulle vara lätt för mig att bo i Kanada. Mm. Föreställer jag mig. Mm. Bara för att jag vet inte om det har med breddgraden att göra eller att man har sås på pommes fritesen eller vad det är. Men du, jag pratade i podden här när vi gjorde extremskräckavsnittet. Så satt jag hemma på sommaren och tittade på de extrema skräckfilmerna. Mm. Varvat med Vietnam-dokumentären. Mm-hmm. Det var helt skräck. Men då var det en sak som tog mig ur detta sen. Och det var ju Trailer Park Boys. Ja, just det. För det är väl kanadensiskt. Ja, det är det. Extremt. Ja, för de säger perk och cur. Take the cur. Mm. Ja, du märkte det. Ja, ja. Ja, men för där hör jag ju kanadenska. Men vart är det i Kanada någonstans? Det är samma plats. Ja, men det är så. Okay. Ja, vad kul. Ja. Ja. Har du sett det, Lars? Nej, inte alls. Det är en fantastisk kommunicerare som kan rädda dig från extremskräck. Om Vietnam.
Det är kanske det och kanske bara det som folk säger till mig när jag säger ah, jag är från Kanada. Oh, you don't trailer park boys. Mm. Typ sådär. Så ah, jag är stolt. Mm. Ja, men det kan man vara stolt över. Ja. Det är fantastiskt. Ska vi gå vidare här på kanadensiska slashers? Just det, nu har vi alltså My Bloody Valentine och Prom Night. De är väldigt typiska. Vi har ju två stycken slashers här som är kanske lite mer brainy. Mm. Lite mer cerebrala. Ja. Vi vill utveckla det lite grann. Ja, mer, men alltså, att man kan sätta sig ner och tänka att man ska få se en slasher. Men så är det någon som har tänkt ett eller två varv till. Mm. Och blåser den lite grann. Samtidigt som de klassiska motiven sitter där. Jag pratar då om Happy Birthday to Me från Thomas favoritår 1981. Och Curtains från 1983. Mm. Ja, vad säger ni om dem egentligen? Även Happy Birthday to Me har vi pratat om förut i fråga om vad. Jag kommer inte ihåg det. Nej. Den såg vi då i alla fall. Känns väldigt så här Jallo-inspirerad. Ja. Och den ska jag säga helt att den kan inte jag riktigt redogöra för... Vad den handlar om. Ja, men det kan jag göra. Ja, men kan du göra det då? Ja, det finns ju ett gäng med coolingar på en skola som kallar sig typ The Top Ten. Eller sånt här dumt. Just det. Ja. Och lite grann som i Agatha Christies 10 små beep. Pojkar. Ja. Så försvinner de igen efter en. Blir mördare av anledning. Mm. Och det är då ett ganska stort mysterium vem är mördaren är. Mm. Vilket är brukligt. Men i slutet av filmen så visade det sig att det var någon som gjorde detta. Det är eventuellt en av de här topp 10 då, kanske. Ungefär som jag gav till boken. Mm. Mm. Men det behöver inte vara det. Någon med svarta kläder och vita skor. Ja. Ja. Just det. Men för du frågade mig om en film med ett visst slut. Ja. Och syftar på det här slutet. Ja, för det är helt sinnessjukt bra det här slutet. Ja. Ja. Har man sett det så... Kan man glömma det tydligen. För jag kopplade inte ihop det med filmen okay. För fem öre. Nej. Men det ska vi inte spoila, tycker inte jag. Nej, verkligen inte. Vi har ju en lyssnare här som jag har snackat lite grann med på Instagram häromdagen. Jag har sett den här filmen 5-6 gånger, sa han. Och man har ju blåst den när man har sett den en gång för att slutet är det bästa med den. Mm. Men han gavs inte. Undrar om inte det var Kevin som var med på bio när vi var på Suspiria. Ah, just det var nog då. Ja, kanske. Precis. Men Ian, är den här kanadensisk? Det kände inte så jättekanadensisk. Nej. Jag tycker om det. Jag tycker att det känns väldigt lyxig som slash. Det känns välgjort. Det känns som någonting man kunde gå på bio med. Som, ja, det känns mer som en äkta film. Inte som en kultgrej. Någonting som drar lite mer legitimacy till genren tycker jag är en bra sak, kanske. Mm. Och jag tycker om kreativa dödsfallen. Mm. Och att man liksom, det avslöjar inget om, eller kanske jag avslöjar någonting med det här, men att de dödas på ett sätt som kräver inte styrka, eller och det är lite mer kreativa. Det påminner mig om typ min mor som aldrig tittar på skräckfilmer, men hon älskar av någon anledning Final Destination movies. Okay. Mm. Och de här Rube Goldberg dödsfallen. Mm. Och de här dödsfallen i filmen, de känns lite sådär att man dör i en kreativ sätt. Mm. Och det är bara snygg att titta på. Mm. Det är inte bara en kniv eller en yxa hela tiden. Det är någonting annorlunda med det. Så det tycker jag är intressant, men inte särskilt kanadensisk. Mm. Mm. Kebabspett kan vi nämna det som exempel. Just det. Mm. Men för en sak som jag får känslan av när jag tänker på kanadensisk film nu, som jag vet inte om man kan dra några slutsatser på. Men ibland när man tittar på film så man... utgår från det amerikanska, så får jag känslan av att det ser lite europeiskt ut. Mm. Så jag vet att ibland har det hänt att man bara, är det här England eller är det USA? Mm. Och då tänker man att det kan vara Kanada ibland. Ja. För det här känns också lite europeiskt, tycker jag, Happy Birthday to Me. I vissa byggnader och sådana här saker som ser så himla brittiska. Ja, men absolut. Jag tycker det kan vara precis en blandning av Storbritannien och USA. Ja. Och jag tycker också att filmen offrar logik för att var mer oförutsägbar. Mm. Typ med omslaget som föreställer det här kebabspicken i ansiktet på en kille. Mm. Men det är inte samma ansiktet som i filmen. Visst är det inte det? Nej. Det går inte att spoila på att titta på omslaget, så det är bra.
kanske. Det är fräckt. Det är alltid skönt att inte veta vem som får kebabspett i käften. Fast man vet att någon kommer få det. Det är det som är det sköna. Det är precis den nivån man vill nå upp till. Ja. Man vet att... men vi snackar här om att den här filmen känns lyxig, säger Ian. Mm. Du tycker lite europeisk. Den här J. Lee Thompson som har gjort den. Han har även gjort Kanonerna på Navarone. Är inte någon sån här mastodont-klassiker, fining? Jag minns ju den som en av de första filmerna jag verkligen tyckte om. Ja, men som ens föräldrar satt klisterade framför och tyckte var viktig. Ja, precis. Mm. 60-tals, ja, verkligen klassiker. Ja. Mm. För han, gubbjäveln, han är ju född 1916 och sånt där. Så han var ju i pensionsåldern och gjorde den här filmen. Ja, men också, återigen då, lite grann det här bristen på cynism. Det är inte den gubben i USA som 81 går in och gör en slasher motsvarande. Nej. Utan här är det en gedigen. Det känns som att vissa regissörer har tagit på sig att ta genren till en högre nivå eller någonting. Mm. Och i efterskott känns det lite konstigt att de ville göra det. Mm. Ja. Fast det är en ganska rimlig ambition om man tänker att här finns pengarna och du kan göra film. Mm. Då kan du göra det här med vänsterhanden och så blir du rik. Jo, det... Men då blir det ju cyniskt, då faller hela mitt argument. Ja, men han kan ju göra film. Det ser inte cyniskt ut. Det är en svincynisk där, 65 år gammal. Mm. Måste ha nya golfklubbor. Mm. Och det här gamla begreppet att liksom, konflikten mellan kommersiell och konst. Mm. Att man, jag kan få pengar för att göra min konst om jag gör det här som tjänar pengar lite mer konstnärlig. Mm. Kanske. Mm. Visst. Det är ändå ett fall av det i Happy Birthday to Me. Ian, vi kollade på Curtains tillsammans hemma hos mig. Och då så sa jag till dig att fan, den här filmen känns ju som en som vi har pratat om i varje timme någon gång. Alltså Svensson och Thomas. Och typ, kommer du ihåg en film som hade skitbra slut och var ganska lång, ganska många olika karaktärer, bla bla bla. Nej, ingen aning. Den filmen som jag blev påmind om när jag såg Curtains var ju då Happy Birthday to Me. Ah, okay. Ja. Din känsla för kanadensisk film växte där. Ja, men de här lyx-slashersarna. Den här är inte så dum. Nej. Det handlar om sex skådespelerskor som åker ut till en sån här mästarregissörs stora villa för att provspela för en roll. Den är ju skriande aktuell just det här året. Varför det? Efter MeToo allt. Det är ett MeToo-scenario. Det är det verkligen. Ja. The Economics of Consent var någon som skrev om. Om jag är en mäktig man så kan tjejen... Jag vill inte gå in på det egentligen, men... Ja. Det finns en... Det fastnar hos dig, känner du? Ja, vad heter hon? Britt Marling, den här skådespelaren. Hon som skriver filmer och sånt. Det är som det är. Ja. Nej. Britt Marling, hon är grym, alltså. Hon är ju inte avsparad filmer. Hon skrev om det. Tyckte det var en intressant text. Mm. Som hon kallar för The Economics of Consent. Mm. Skitsamma. Nej, men jag tyckte att det var jätteintressant begrepp. Ja, och det låter som en lite fräsch och realistisk syn på det här problemet i filmindustrin, eventuellt. Mm, ja. Verkligen. Och den här filmen drar ju poängen på detta. Ja, men den gör ju det. Och det var väl kanske inte någon överhuvudtaget som brydde sig 1983. Det var nog verkligen vardagsmat. Nej, precis. Mm. Vad tycker ni om faktumet att det finns så många starka kvinnliga karaktärer, men de är alla där för att förnöja mannen, det här striker- som är den typisk liksom, manlig makt. Mm. Alltså är det någon genomväg in i något jämställdhet mellan kön? Eller är det bara en exploatering av det här begreppet? Vad tycker du? Ja, alltså jag vet inte. Jag tycker att det känns lite grann som att titta på Suspiria. Alltså remaken. Mm. Här finns det massa så här, kvinnliga karaktärer och kvinnliga demoner. Hej och hå, men sen är det ändå en manlig regissör som... lek med de här spelpjäserna. Ja, verkligen. Liksom och en stor skillnad på nya Suspiria. Och den här är att Suspiria är medveten om vad den håller på med på ett annat sätt. Mm. Här tror jag inte man kommenterar saken nästan. Föreställer jag mig. Alltså den obalansen mellan protagonister och antagonister. Sen blandar du inte in mannen så mycket egentligen. Mm. Däremot finns det en hel del shady så här, anspelningar på sex. Mm. Noterar vi. Som den här rape play-scenen. Mm. När det är... Man tror att det är en tjej som är ensam hemma och det kommer en stalker och brottar ner henne i sängen. Mm. Men så är det hennes kille som bara leker henne lite. Ja. Det moraliserar de inte heller. Verkligen tvärtom. Mm. Så att säga. Men var inte du inne på någonting där som vi har pratat om i fråga om andra filmerna? Att det känns som att regissören inte riktigt har koll på vad man skildrar sex. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Nej,
Ja, just det. Men det finns ett sånt litteraturpris läste jag någonstans. Just det. Någon som var liksom den sämsta sexskildringen i en bok. Det är ganska kul pris. Det kanske man borde kunna ta fram i skräckfilmer också. Mm. Ja, typ scenen där det finns bara en bröst som sitter där i mitten av scenen och bara liksom hon närmar sig lite grann och sen Striker poppar ut och bara, just det. Nej! Så gör man inte, du måste åtrå på riktigt. Vad gjorde han innan han tittade fram där? Man bara gömde sig bakom bröstet. Ja. Det är många märkliga filmer, eller det är många märkliga scener i den här filmen, men ändå ganska bra. Ja, det tyckte jag också. Det där skridskotsåkning-scen. Ja, just det. Ja. Det ser jävligt bra ut. Ja, men det är en av slasher-genrens bästa masker här. Ja. Det är fantastiskt bra. Ja. Det är bara så här gammal gumma-mask typ som sitter dåligt på någon. Mm. Det ser vansinnigt ut på håll. Alltså i dagsljus. Ja, precis. Snö. Och skridskor. Ja, det är en fantastisk scen. Och jag läste också att poängen med masken var att hela filmen skulle handla om det här Banshee-mytet. Ja, just det. Originalmanuset handlade om Banshee-mytet och alla dödsfallen skulle vara en skrik innan dem. Typ med Banshee-mytet, en scream. Ja, just det. Och sen någon dö. Men det blev ingenting. För att regissören. Mm. Hur säger man det? Regissören. Men vi säger regissören, sen säger man ju regissören i Stockholm. Regissören. Ja, nej men... The director. Ja. Det ljudet finns inte på engelska. Nej. Regissör. Regissör. Men det är en fransk ljud, den där regissör. Ja, men jag borde tala franska. Ja, just det. Trampade på någon tår där. Un petit peu. Ja, men regissören, berätta. Regissören ville göra någon arthouse-grej. Och producenten ville utnyttja hela alla pengarna som finns i genren. Så regissören slutade efter 45 minuter inspelat eller någonting. Och de fick koppla upp det med liksom återfilma några scener. Och så det blev en katastrof till slut. Men det gör det lite mer, alltså förvirrandigheten ökade bara det här känslan av nästan yellow-känsla skulle jag säga. Och jag trodde att det var det som gjorde filmen intressant till slut. Men jag tycker man kan känna det, att den är också lite slarvigt gjord. Sådana här lösningar som när en trillar ut från fönstret på andra våningen. Så bara, de måste ju upptäcka det där nere. Men han trillar in på första våningen. Skitblåsigt. Ja, väldigt, väldigt blåsigt. Jag har en båge in. Så här. Och sen slutet så får man ju en huvudvärk när det kommer. Ja, men sen när mördaren kommer och ska hugga någon som de tror står där. Så visar det sig att personen hugger en skyltdocka. Mm. Då blir den personen knockad helt onödigt. Det behöver inte hända någonting. Men då bara ligger personen nästan nedslagen av att ha huggt fel person. Sådana grejer. Alltså det är lite hafsigt emellanåt. Mm. Men till viss del så kommer det väl en charm därifrån också då. Att, ja, det är hela grejen jag tycker om. Alltså, italienska slashers är kanske mina favoritfilmer inom genren. Och jag tycker att det här har en viss charm för att det är så jävla dumt men ändå ser snyggt ut. Bara man kan liksom äta popcorn och bara, vad fan händer? Är jag dumt eller? Men, är det dumt eller? Och det känns ju som att jag vet inte om man kan göra några stora poäng på det, men det känns ju som att kanadenska slashers ganska generellt är mer inspirerade av giallos än mellansteget då kanske amerikansk film. Det är fler så här point of view, svarta handskar. Ja, och även i Prom Night så har vi ju det här alltså nattsvarta väldigt mättade färger, sån här Brian De Palma mörkheten känns också ganska italienskt. Det finns något där. Ja, kanske. Men en sak som jag tycker var lite coolt med Curtains också, det var ju att den här mästarregissören som de här skådespelerskorna åker hem till, hans namn står listat som regissör för filmen. Det finns något lite kittlande metaperspektiv där som är lite kul. Det hände inget med den saken, men kul grepp. Och jag skulle säga som det här sista slashes som vi talar om idag. Yes. Men jag tror att Kanada har kanske fött genren, men också försökt döda den genom att en klyschig grej inom slasher-genren är att det måste vara en twist på slutet. Yeah. Och här har vi två olika twists som liksom en efter en. Och den andra förstör den första.
Mm. Du menar i samma film då? Alltså att, ja, på slutet av filmen finns en twist och sen 5 sekunder senare en till twist. Just det. Och då har vi red herringen på början som gör ännu mindre sens med slutet. Ja, just. En red herring kan vi säga då, ett villospår. Ja, okay. Om man inte är med på det. Ja, eller en sorts plantering. Ja. Ja, men villospår är bra. Och den typen av dubbel twist finns ju också i fler filmer som vi har pratat om här. Mm. Som vi inte ska säga någonting om. Mm. Men, eller hur? Ja. Men vi kan ju trycka lite på det. Att kanske har Kanada faktiskt fött slasher-trenden. Ja. Det ska vi säga med Black Christmas. Fött och uppfostrat och sen dödat. Ja. Man hade ju guldläggare med uppföljare till Prom Nights, men det blir något helt annat. Jag vill rekommendera Curtains till folk som gillar Maniac. Det är lite liknande film. Och vill man mjuka in sig i kanadensisk slasher så skulle jag rekommendera Prom Night. Mm. Du är okontroversiell som vanligt. Det kom året innan piken. Ja, men nu är det kaffe. En av de filmer som jag hade absolut trevligast med under 2018, det var The Ritual som gick på Netflix. Handlar om engelsmän som turister i Lappland. Allt går dåligt. Mm. Det visar sig nu att det finns en film som heter Rituals från 1977. Floden utan återvändo på svenska. Från Kanada. Någon typ av echo horror. Låter ju bra. Mm. Har du sett den? Nej. Jag har sett den. Mm. Och jag skulle rekommendera den till folk som har svår deliverance abstinens och måste ha mer av snusförnuftiga karar i vildmarken. Nej, men det handlar om ett gäng doktorer som ges ut och ska vandra i vildmarken. Mm. Vart är de någonstans? De är i Ontario någonstans. Ja. Mycket björn och... Ja, men det är vad jag föreställer sig. Det är ju kuperat. Mycket kullar och... Ja, jag tror att Ontario känns mer som här. Ja, men farorna finns ju i vildmarken så att säga. Men i den här filmen så känns det som att det är någonting annat som hotar. Och de är inte så rädda för typ björn. Nej. Som jag tycker är konstigt. För när jag är ute i ingenstans så jag skulle vara mest. Jag skulle inte vara rädd för någon liksom hillbilly ute i vildmarken som vill döda mig. Eller någon kanske urfolksande eller någonting. Det skulle bara djur som jag är rädd för. Ja, men i första hand i alla fall. Mm. Först så här, se till som den om björn på väg hit. Men nu var det ett tag sedan jag såg den här filmen. Men jag minns det som att den var rätt så spännande i början i alla fall. För att man fick känslan av att det var lite rituellt hotet mot dem sådär. Mm. Vissa detaljer som påminner mig om Rituals som du talade om. Det finns en djurskalle. Ja, just det. Något sånt där är det de hittar. Ja, så det känns lite mer som det har något med religiösa grejer att göra. Mm. Men det har försökt säga att inte vara så. Lite red herring där också. Mm. Tyvärr, det känns som en liten dum red herring. För det ska vara det gör det mer spännande än det egentligen var. Ja, precis. Ja, man blir lite besviken. Ja. Men jag tror att jämfört med Deliverance så jag har inte sett Deliverance faktiskt. Åh, herregud. Ja. Wow. Men det får jag, men det är guld värt, grattis. Vet du vad jag tänkte på häromdagen? Nej. Hoppa in här, helt off topic. Ja. Att vi gör ett avsnitt som heter Inte skräck, men. Som inte rasist, men. Med filmer som är otäcka. Från 81. Som precis. Ja. Nej, men som inte är skräck per se, men som är otäcka som skräck. Typ, alltså Deliverance. Ja, men typ. Wrecking for a Dream, också en sån. Mm. Ja. Och så vidare. Om jag vänder mig om, också en sån. Alla krigsfilmer, va? Ja, men det kan man ta in som ett segment. Någon där som har påverkat sådana. Ja, men kul, bra. Det var min input med den här filmen. Ja. Det som jag förstår av Deliverance är att de i gruppen måste hålla sig ihop för att överleva eller någonting. Det kan man säga. Och i Rituals känns det som att gruppen faller ihop direkt. Så snart som, vad heter de? Stolarna? Ja, the boots. Ja, the boots go missing. Ja, stävlarna, ja. Ja, just det, så är det. Ja, de faller ihop. Mm. De kan inte medverka längre för att någonting är fel. En kille liksom går av i skogen ensam och de följer honom. Och det blir bara liksom förstört. De har ingen chans för att de
de arbetar inte bara tillsammans från början. Nej, just det. Men det som jag ville egentligen säga om min upplevelse i Sverige jämfört med Kanada. Det här filmen påminner mig om att jag älskar att gå i naturen här. Jag tycker det är bäst med att man är aldrig så länge från skogarna. Och man kan bara, det finns massa park inom stan. Man kan liksom gå och känns inte som man är i stan längre. Nej. Jag bor i Biskopsgården och det finns en, det är precis på en kant till en större skog. Och det går på hela Hisingen här, är täckt med skog och allt det där. Mm. Men i Kanada är jag van med att om man går ensam i skogen så måste man vara rädd. Liksom. Jag har känt en ständig, jag skulle säga subtil oro. Inte att jag är liksom livskrämd hela tiden. Men jag ville aldrig gå ut typ i Kanadaskis country i Alberta ensam. Det är hur dumt som helst att göra det. Är det för djuren då? Ja, björn. Grizzlybjörn. Svarta björn. Grizzlybjörn särskilt. Mm. Och pumor. De är tysta och livsfarliga. Och man är van med att gå i större grupper och snacka hög eller sjunga hela tiden. Och, ja, just det. Alltså man måste ha någon slags bear spray på sig eller någon slags försvarelse mot djur. Mm. Så jag tror att rituals har, jag ville omtala det bara för att det finns en hel genre som jag har inte sett någon av de här filmerna. Typ Orca, The Killer Whale, The Thaw. Men eco-horror är en, tycks vara en populär genre i Kanada för att vi är så kopplade med naturen och vi har en respekt och en kärlek till det. Men vi är också livskrämda av det. Mm. Ja, det låter rimligt. Det låter också som en likhet här mellan Kanada och Australien i skräcksammanhang, om vi säger Long Weekend. Det är också en film som exploaterar australiensarnas liksom instinktiva rädsla för sin egen hemmiljö. Mm-hmm. Eftersom det finns en massa sinnessjukt farliga djur i Australien. Verkligen, ja, men också är det bara miljön som skiljer sig egentligen. Ja. Vidsträckt engelskspråkig urbefolkningsfolkmordsnation. Nice. Jag ska bara säga att vi är inne på kategorin här, några kronologiska nedslag och exempel. Mm. Vi gick ifrån slasher, så nu så liksom kör vi bara några kronologiska, några exempel. Så vi inte stegar framåt då? Jo, till 80. Och jag skulle säga att The Changeling är nog den bästa kanadensiska skräckfilmen för mig, av alla. Okej. Okay. Min 81. Men jag kan inte berätta vad den handlar om, för jag minns ingenting. Jag har sett den 2 gånger, ganska nyligen senast med dig. Jag minns bara att det är en fruktansvärt gammal man som har en son som är död. Mm. George C. Scott spelar pappa. Just det. Gammal. Han drar till något hus av okänd anledning. Ja. Sonen börjar spöka. Nej, så enkelt är det inte tyvärr. Nej, det tror man ju annars. Ja, han, det är ju det där med utsatthet och sårbarhet och han bär på en sorg från sin döda son och fru. Och det är väl det som gör att han blir mottaglig för vad det är som händer i huset. Och frugan är död också? Ja, det är väl det. Ja. Jag vänder mig till det nu igen lite grann. Men visst dör han i början där i en bilolycka mycket, mycket snöpligt. Alltså, jag fick spela igen scenen med bilolyckan typ 5 gånger för att förstå vad som pågick. Ja. Ja. Jag trodde att hela filmen är så välgjort, men jag skulle tycka att de kunde filma om scenen för att göra det så att man känner igen vad som händer. Mm. Typ en lastbil som kör in i en mindre bil och det finns folk men de står inte i väggen. Typ, jag förstod inte vad som hände. Okej. Okay. Just med det där, de byter däck med vägkanterna. Där. Ja, ja, just det. Men de står på liksom fel sidan av bilen när det krossas. Det känns, och sen är det, ja, de är döda nu, tydligen. Men, varför? Ja, just det. Ja, men det är konstigt. Men håller ni inte med om att den här filmen är väldigt bra? Jo, det är det lilla man minns. Mm. Ja. Ja, men vi pratade bland den i Hemsökta husavsnittet. Ja. Och det är precis det handlar om. Men som sån är det ju verkligen bra. Och jag håller med dig också om att det är lite svårt att återge vad den handar om. Mer än så. Han är musiker. Ja, det är väldigt patchy. Jo, men han får hyra det huset för han ska göra någonting med piano. Ja, men det är så här, det är riktigt schyssta spökhusscener. Men det är också en av de här filmerna där jag tittar på den och så tänker jag, är det här USA eller är det England? Det ser så himla europeiskt ut. Mm. Då är det alltså Kanada har vi lärt oss idag.
Ja, det var spelat in i Vancouver tror jag. Men utspelar sig i Seattle. Så en till film som låtsas vara amerikansk. Så att det var kanadensisk. Och en klassisk kille som röker cig och spelar piano. Det låter, det är bara mysigt att se på huset. Och för mig kändes det lite som en filmatisering av en M.R. James. Verkligen. Det har något viktorisk med det hela. Ja. Och det känns, ja, det är snygg. Men inte läskigt tror jag. Men jag kan tycka att det är läskigt när det dunkar från en annan, från övervåningen. Man hatar ju dunk från övervåningen. Ja, men så, det är ganska många subtila grejer. Är det inte så att han spelar in lite av sina pianosnuttar på något band också? Så han spelar upp och så är det någonting annat just på. Det. Alltså, så där, det är det som är läskigt. Ja, men alltså det här är lite The Conjuring-aktigt det här. De har tagit med det mesta som brukar vara läskigt i spökhusberättelser. Och så är det bara välgjort och snyggt. Men och sen så tycker jag också att det finns något sån här japanskt i... Det kanske inte är japanskt från början, men det finns en story för spöket också. Som är relevant att det upptagas. Så det är inte så bara, ja men det fanns faktiskt ett spöke. Och, men att, lite The Grudge kanske. Ja, lite The Grudge, kanske The Ring också tänker jag. Att så här, den här oförrätten gör att det här spöket kanske har fog för sitt spökande. Ja, vad? Dark Water kanske, jag har sett den. Ja, men det är typiskt. Men det är den grejen. Att spöket drar karaktärerna till sig genom något. Och inte för att skrämmas och vara taskig, utan kanske... Få hjälp. Ja, behöva berätta något. Ja, det var några... Att det nådde lite länge. Att han fick veta att det finns ett spöke. Och sen helt plötsligt är han i något hus och gräver ut marken. Och det finns en brun där under. Och det var där jag tappade spåret lite. Alltså, hur visste han det? Ja, men, och det, på ett sätt tycker jag det är snyggt. För att han är ju den här M.R. James rationella vuxna. På något sätt. Sen är han konstutövare, då är man lite känslig också. Men sen så just att de etablerar hans känslighet genom att hans fru och barn dör. Gör att han... För det är också det att han accepterar väl ganska snabbt att... ja, men det är spökare. Okej, jag köper det för att jag vill tro att det finns kontakt med andra sidan. Och lite på det spåret så tänker jag att han... Ja, nystade det. Han vill ju förlösa det här spöket på något sätt. Så jag vet inte hur han kommer fram till just det, men... Jag blev ganska förlåtande mot den typen av grejer för att de har etablerat den så bra tidigare. Och du har förklarat en sak till mig. För att jag hade problem med, jag skulle säga, hur chill han var med det hela. Att han bara brydde sig inte. Ah, så det finns spöke. Okej, nu vad ska vi göra? Någonting där han besökte rummet där uppe för första gången, så han såg något hemskt. Eller, jag kommer inte ihåg. Men hans ansiktsuttryck var bara liksom... Okej, this is happening. Och det var det som gjorde mindre läskigt för mig. Så om han är inte rädd, så varför skulle jag vara? Nej, precis, nej. Sant. The Changeling från 1980. Jag måste få flagga för en grej. På tal om så här gamla spökhusberättelser. Just det. Så går ju våran gamla vargtimme favorit, Kvinnan i svart, upp på teater i Stockholm. Äntligen lite skräckteater. Säger jag som inte har undersökt huruvida det finns skräckteater tidigare eller sådär. Skit i. Men den kommer gå upp från här nu alldeles slutet av januari. Och sen spela februari igenom. Sen sluta 2 mars tror jag. Vi kommer ju ta oss dit för något tillfälle och titta på den här. Med mycket stor sannolikhet 10 februari. Vi kommer även låta ut 2 biljetter till framförallt patrons som vi har. Bara till dem? Ja, det blir bara allt är bra till dem. Men alla är potentiella patrons. Men vi kommer ta mer detaljer om det där snart. Men det är kul att det kommer liksom en gammal spökhusteater. Sa du Skalateatern? Nej, det tror jag inte, men det sa du nu. Sa du att Claes Månsson spelar? Kvinnan i svart. Nej, det sa jag inte. Men han ville ju det tydligen. Han ville bara hon. Sa hans agent till mig. Säkert. Nej, men så det är kul. Det ska vi titta på. Får jag bara lägga en till sak till The Changeling? Att, trots att det känns inte så väldigt kanadensisk. Jag tror att det finns något med spökberättelser som är väldigt kanadensisk. För att vi är van med att gå camping, hur säger man? Ja, and jag tror att det här lagerelds-berättelsen är en väldigt kanadensisk sak. Och jag hann inte läsa mycket kanadensisk litteratur överhuvudtaget. Jag har knappt gjort det
i mitt liv. Mm. Men jag vet att när jag går och kollar upp, jag går och köper och handlar skräcklitteratur ganska ofta i Kanada. Och det finns alltid en avdelning med kanadensisk skräck eller någonting. Och det är alltid bara liksom spökhistorier från olika delar av landet. Mm. Och jag undrar om det finns om en besättning eller obsession med det här i hela världen, eller om det är mer i Kanada. Det känns som folk bryr sig lite mer om lagereldens format i Kanada. Mm. Men om man kommer tillbaka på det du sa tidigare också, med den här lite potentiella rädslan för vildmarken och att det finns en stor vildmark, så kan man föreställa sig att sitta runt en lägereld i den vildmarken, så kanske potensen hos de här spökberättelserna blir mycket större. Ja. Det lär ju... Och man berättar någonting läskigt när man är också rädd för det som finns. Mm. Liksom, ja, precis. Ja, omkring. Och det är också en smält degel av lite olika kulturer, alltså franskspråkig och engelskspråkig, kanske lite tysk och så, vad vet jag. Och då kan det hända att det finns grogrund för att olika muntliga traditioner ska samspela och hållas fräscha. Och kanske med kanadensisk koppling till urfolket också, att de har en stark oral tradition. Mm. Och kanske det smältet in lite där också. Absolut. Det känns som att det finns väldigt outforskad potential här i kanadensisk skräck. Som du säger, med att dels att det finns den här traditionen, lägereldstraditionen, men också det här mörka arvet då, eller skulden och skammen. Mm. Det känns som att det skulle kunna gro ännu mer skräck ur detta. Absolut. Asmycket bra filmer. Ja, vi har inte gett upp än, ska jag säga. Nej. Eller jag menar, det är ju allting vi pratar om här hittills har ju varit minst bra. Mm. Ja, kanske inte allt. Men... På tal om det här mytet med Wendigo, tydligen, så precis innan jag kom hit så hittade jag en film från 1994 som heter Wendigo, som är kanadensisk. Okej, okay, coolt. Men det har ingen betyg alls på Rotten Tomatoes. Mm. 5,8 på IMDb, så... Ja, men det är väl inte. Thomas älskar ju filmer som har 5,8 ungefär. Om de är från 81. Ja, det jag vet är film från 81. Nu kände jag efter lite sen när jag tänkte på kanadensisk skräck inför förberedelserna till det här programmet. Och då den här filmen The Pit som vi pratade om i Grottor och gruvor. Ja. En ganska besynnerlig film om en pojke vars ondskefulla nalle säger till honom att offra sina mobbare i ett hål i skogen. Mm. Det finns varelser. Det är ju väldigt konstigt. Men då tänkte jag, fan, är inte det en kanadensisk film? Det känns också så lite halv-off och lite otypisk. Och den var ju kanadensisk i någon mån i alla fall, så vet jag inte hur mycket om sådär. Vet du varför du tänkte att den var kanadensisk? Nej. En ond nallebjörn. Ah. Jag har snackat grizzlybjörn här nu. Just det ligger ju nära till hans. Mm. En liten grizzlybjörn här i. Mm. Och sen så samma sak, min gamla favorit The Gate från 87. Ja, jag försökte titta på den. Kunde inte klara det. För att den var för dålig. Ja, det var lite för barnsligt. Ja, men jag kallar det för en Evil Dead för barn. Ja, absolut. Mm. Och det är inget fel med det. Nej. Vet. Men jag märkte backpatchen i början. Hade sett den. Snygg som fan Venom backpatch. Ja, just det. Och det var lite med att stereotyper av karaktärerna är lite off. Lite inte som man... Nej, typiska amerikanska jocks och sådär finns ju inte riktigt. Ja, att hardrockaren är också nördig. Mm. Och lite... Ja, men jag tror att det är sådana saker som gör att jag känner... För den ser ju mer amerikansk ut i... Jag tänker, jag kan inte dra några kopplingar på det här europeiska som jag pratade om tidigare. Det här känns ju ganska så amerikansk villaförort. Men kanske de här grejerna då som gjorde att jag ändå... Jag är så nöjd. Jag slog vad med mig själv lite grann. Mm. Den här tror jag bandade mig kanadensisk och så. Ja, nu minns jag varför jag kunde inte klara av det. Och det var alla dialog mellan barnen. Det var så jävla pinsamt. Hur de liksom förolämpar varandra och alla linesen. Mm-hmm. Jag står inte med det här. Men det är nog svårare att det står ut med om man är modersmålstalare och hör exakt hur töntigt det är. Mm. Ja, för det är jag inte. Nej, det har inte jag inte heller. Okej. Men gillar du inte det här, alltså, det här gamla påhittade bandet Sacrifinx? Var det Sacrifinx? Eller Sacrifix? Jag trodde det var Sacrifix som australiensiska, som äkta australiensiska bandet. Men okay, finns det sånt då? Det finns en Sacrifix. Okay, okay. Men de texten är om krig och det är väldigt allvarligt. Okay. Det är inte det här liksom... Framkalla demoner i trädgården. Ja, det här stereotyp av metallband. Mm. Men ja, jag tyckte det var kul nog att se det.
internet också gick slut när jag försökte titta på. Så det är olika anledningar. Inte bara. Ja, men jag, den lyfter jag fram som ett tips nästan. Jag gillar den. Mm. Mus-skräckis. Det finns en som heter Pin. Som är från 1988. Den har inte jag sett alls. Inte jag heller. Har du det? Ja. Ja, det var inte. Varför står du med på ett manus då? Men jag tror det var du som gjorde det, eller? Men jag gjorde en sån där scanning här när jag var inne på 80-talet och letade rätt på ett film, så dök väl den upp. Mm, ja, och det var alltså jag kollade med en kompis hemma för en lista av några sevärda filmer. Och det här dök upp på handlista. Alltså det är ungefär en psycho-inspirerad. När kom det? När släpptes den? 88. Mm, det känns lite som en after school special. Alltså musiken är inte så bra. Någonting konstigt med ljuset också. Vad menar du med after school special? Alltså det är svårt att beskriva. Finns det inte en sån grej här? TV-filmen som visas på eftermiddagen? Ja, ja. Lite som en Hallmark-film. Mm. Ja, just. Att det skulle vara liksom peppande, liksom livälskande på något sätt. Okay. Det är mörk. Det gör det så fruktansvärt konstigt. Och det, men är inte det är en kristen grej? Nästan. Precis. Mm. Det, ja. Så det har den känslan, men det handlar om en hur säger man, vårddocka. Och den pratar med barnen. Alltså, farsan, han liksom, vad heter det? Ventriloquist. Grej. Ja, okay. Burktalare. Mm. Inte buk, ja. Inte burk. Jag kan det också säkert. Okej. Okay. Ja, buktalare. Och det är pappan, det är stepfather-skådisen tror jag, va? Vet inte. Nej, jag tror jag tittar lite på YouTube. Finns på YouTube. Så den är med Lost också. Ja, precis. Mm. Den här tror jag att den finns på YouTube. Mm. Jag vet att den finns på YouTube. Så vet inte på kvaliteten. Men det, jag fick känslan av att man ville se den här. Men kanske man inte vill, eller? Ja, men det är intressant, förstås. Det är bara det är obehagligt på en sätt som är bra och effektiv. Med skräckkänslan och allt det där. Men det är också obehagligt för att det är så konstigt gjort och det har inte någon estetik som jag gillar. Nej, okay. Och alltså första 20 minuter handlar om barn som talar om sex och kallar det för The Need. Och det är jätteobehagligt. Vad heter den, tror du? YouTube? Ja. Okay. Ja. Men det är ett tips. Men det och psykotråden här har att göra med taskig uppväxt och psykisk sjukdom och sådär då, eller? Ja, precis. De barnen blir lite knäppa på grund av farsans... Och det finns någon, säger man, bytning av plats som man ser direkt psyko-grejen i. Mm. Om man inte har sett The Gate och om man inte har sett Pin, vilken ska man se då, tycker du? Mm, The Gate versus Pin? Mm. Ja, jag skulle säga The Gate. Okej. Okay. Ja, men det var du fattar jag ungefär. Mm. Du behöver inte jaga. Det gör inte jag. Du behöver inte jaga Pin. Nej, okej. Okay. Nej, men du inte jag. Här om veckan på Instagram så utnämnde jag Cube från 1997 till det mest 90-taliga man överhuvudtaget kan se. Mm. Håller du med om det? Det håller jag med om. Ja, men du hade en intressant tanke där också i att vi kan hålla på och prata mycket som helst om att det är 80-talet som är vårt årtionde som vi ska vara nostalgiska inför. Men du gjorde en poäng där av att det är egentligen det här som är vår generations egentligen nostalgi. Ja, i alla fall det som man upplevde i realtid när det kom. Exakt. Men det är det, alltså det är ju typ Wes Cravens New Nightmare och framåt. Mm. För jag kan säga att jag har ju gått på den 80-talsvurmen så pass mycket så jag blir... Du är i princip född 1972. Ja, men det kan man tänka sig. Så, men jag håller med om, för det var ju, jag kommer ihåg, Scream var ju den här första filmen där jag, liksom, det slog mig verkligen att jag är, alltså skräck görs nu och det är bra. Just det. Och det är härligt. Och sen kom ju Cube och Seven och sådär. Men du måste hålla med om att Cube är mycket mer genuint 90-tal än vad Scream är. För Scream är egentligen en sorts rehash på 80-talsgrejer. Jo, absolut. Men du får gärna utveckla det ändå. Jag kan hålla med om känslan i det. Och att Seven känns 2000-tal mer än 90-tal. Just det. Men utveckla det lite grann. Ja, men att det är extremt 90-tal. Mm. Att det är helt kontextlöst. Alltså det finns inget sammanhang för det som händer. Utan det är bara någonting coolt och spektakulärt i någon sorts vakuum. Mm. Ungefär som ett arkad-tv-spel. Det bara händer.
Alltså några människor bara vaknar upp i ett rum. Där, oj, en dödsfälla. Vi är fast här. Vad konstigt. Vilket år är det? Sked man det? Ja, underbart koncept också. Ja, men precis. Så är man, det är härligt. Och sen så känns det känns ganska smart. Så här. Alltså det finns någon sorts smarthet i det hela. Ja, men, och det kommer ju också nostalgiskt för oss. Alltså, hur gamla är vi här? 14. Mm. Att prövas intellektuellt inför en skräckfilm och sådär. Känns, det är också väldigt lockande. Mm. Jag vet inte när Donnie Darko kom, men det var också en sån här film. Ja, som, men det är lite senare. Men det är samma grej. Liksom. Ja, man, ja, hur ska man förstå det här? Och sen när man tror att man fattar, så bara, men ja. Hänger det verkligen ihop? Alltså, det är ingen som tänker så om Halloween. Liksom. Nej. Vad är det här? Nej, men och att jag ens försöker förstå vad som händer gör att jag kanske är lite mer intellektuell än någon som inte ens försöker inbilla mig då. Men det också känns som de där dataspel som man spelar som man... Det finns någon gåtaspel. Myst, tänker jag. Ja, det var precis det som jag tänkte. Att man måste greja ut vad som pågår bara från detaljer inom liksom, miljön. Ingenting om vad du gör där eller om du är en människa nästan. Det är bara ett pussel. Nej, men det är ett slutet kretslopp. Ja. Det är som att de som har skrivit den här filmen, de har spelat mer tv-spel än vad de har sett på film eller läst böcker. Ja, absolut. Och det känns ju väldigt 90-tal för tv-spel är ett sånt ungt medium. Så det kan ju inte hända mycket tidigare än 97 egentligen. Mm. Att man har vuxit upp med tv-spel. Nej, precis. Kul att du säger så, för att jag fick en liten flashback också från musiken i början. Så hade jag en Zelda-flashback bara från musiken. Det påminner mig om Forest Temple i Zelda. Ja, ah, okej. Okay. Och det var... Precis det där videogame-känslan. Och det var innan filmen rullade igång. Ja. Var jag redan fastnat i tv-spelsvärlden. Liksom. Just det. Ja, men det kanske de har gjort en sak av då helt enkelt. Ja, men sen att det är väldigt kallt och cyniskt. Och att det finns liksom inte något handlande subjekt som tar livet av de här människorna. Utan det är bara liksom någon sorts jätteabstrakt så här, samhälls... Mm. Liksom monster eller något sådär utomstående ondska som är omöjlig att förstå eller greppa. Mm. Väldigt 90-tal. Och sen är det voyeuristiskt våldsamt, ungefär som Mortal Kombat. Utmärkta gore-effekter. Men liksom supersadistiskt. Så sadistiskt som man sitter och bryr sig. Mm. Ja, men den här gubben som liksom bara hackas upp i 200 kuber. Mm. Bara, så jättebra. Ja, det slog mig häromdagen. Eller när jag tittar på den igen nu då, att det är så... fruktansvärt ambitiösa sätt att hjälpa folk i de här kuberna. Mm. Du kunde bara haft liksom en säga, samma dödsfälla i fällorna och att du bara liksom, med gas eller så trist tog livet av dem, men det är jävligt ambitiösa. Mm. Så när jag var yngre så vet jag att jag tittade på den här utifrån perspektivet att det var ju aliens. Okay. Det var så, jag tyckte det var så, såhär, fräcka dödsfälla så att det måste aliens ha gjort. Men då har du en lite intressantare vinkel på det igen. Ja, till exempel att den första killen som dödas, eller är han den första, The Ren, eller med nätet? Nej, inte honom, men i berättelsen, han som har ansiktet som... Han var med i en komediprogram som påminner mig bara om att vara sjukskriven från skolan som hette The Red Green Show. Okay. Och han säger hans ansikte så alla kanadensier säkert känner igen honom direkt. Mm. Och okej, nu är det kanadensisk och nu måste jag liksom heja på det här och hoppas det blir bra. Men de första dödsfallen, de blir kanske för mig de bästa scenen i hela filmen och då blir det bara liksom gnäll och dålig karaktärutveckling till slut. Mm. Det känns som att de slösta bort alla pengarna på de första två eller tre dödsfallen, kanske. Ja, alltså om man har ont om tid så kan man ju titta på de första 25 minuterna och sen sista två gå till skolan. Ja, ja. Ja, men lite så. Men jag skulle tillägga också att precis som du sa med Scream så känns det att 90-talet blev att allt är bara överdrivna och just hur Scream försöker vara så jävla meta och allt det där. Mm. Så Q försöker vara så smarta på ett annat sätt. Att vi har karaktärerna som utvecklas på ett motsats till vad man anticipate. Liksom att hjälten blir fienden och alla har en viss gåva och de måste jobba tillsammans. Det känns
att de försöker lite för hårt att vara smart. Och det känns lite löjligt ibland. Men också jättespännande som... Alltså om man tittar på som tonåring så är det den bästa man kunde tänka sig. Ja, men för då var det lagom smart. Mm. Eller det var jävligt smart. Och man känns mer in att lösa gåtan själv. Och... Precis. Ja, vet ni vad som är mer än 90-tal? Vilket man gillar med en tonåring. Vilket också finns i till exempel The Matrix. Att det är både lite så här glimten i ögat komiskt och helt distanslöst samtidigt. Mm. Exempel. Att det är väldigt uppskruvat, så här irriterat tonläge på dialogen. Mm. Men att det är ändå lite så här fräcka repliker. Ja, just det. Mm. Mm. 90-tal. Okej, jag tyckte det var kul att den enda som vi lär känna om kuben är att det finns en karaktär som heter Worth som har jobbat med liksom, skallen till... Skalet. Ja, och han säger att det var en offentlig verksamhet på något slag. Och det var bara liksom skattpengar som lags på en projekt som måste användas bara för att det gjorts. Mm. Och jag kände igen det här kanadensisk åsikt att vi har kanske lite halvväg socialism där vi försöker sparka ekonomin genom att lägga pengar på något projekt. Mm. Men alla är lite tveksamma om det funkar eller inte. Och det påminner mig om liksom, offentlig konst som vi har hemma. Som, det finns en stor jävla blå ring i stan som var en kanske $500,000 projekt som alla liksom kör igenom, eller inte igenom. Det skulle vara kul. Men förbi och säger, vad fan är det här ringen för? Vi slösta alla våra skattpengar på det där. Mm. Och jag undrar om kanske svenskar kan relatera till det här konceptet av en offentlig verksamhet som är helt värdelös. Det är något politisk liksom, mening med det hela. Jag tycker att de som skrev filmen tycker att sådana projekt är dålig för samhället. Och de dödar folk på något sätt. Just det. Jag tror att det är en jätterelevant tolkning. Och jag tror att det är många i Sverige som har den bilden av statsapparaten. Att det är något kostsamt och tungrot som sällan leder till någonting bra. Mm. Utan mer någon sorts gammalt åbäke som håller människor fastlåsta och fånga och ofria. Mm. Så här, halvvägs till Sovjet. Mm-hmm. Ja, men själv gillar jag ju den svenska statsapparaten. Men det är ju också sista generationen som gör, tror jag. Ja, men eventuellt. När man har fått barn så börjar man älska den. Ja, verkligen. Ja. Det är den bästa tiden. Men jag skulle säga att jag har ingen liksom åsikt på det här. För att om det är bra eller inte. Det är bara att det är liksom relevant för något åsikt från det här generationen. De som skulle göra filmer under 90-talet är skulle sannolikt ha en sån åsikt om politik. Att de bara baby boomers. Mm. De gillar kapitalistisk samhälle och de har en viss åsikt emot sociala projekt. Just det. Ja. Mm. Men det är ju jätteintressant att man kan tolka det i den här filmen. Tolka in det här synsättet. Mm. Men filmen är bra ändå, så att säga, tycker jag. Men det är intressant att se det så, som en sån film. Alltså, man kan ju se att födas in i ett modernt samhälle kan man ju se som att trycka på start i ett tv-spel. Man hamnar i ett hårt reglerat system. Man kan inte ta sig ut. Mm. Fast när man vill avbryta och liksom, vänta nu, vad finns bakom det här egentligen? Mm. Så går inte det. Nej, just det. Man sitter fast där. Och det är det egentligen som Cube handlar om. Du hittar dig själv här, du är fast här. Finns inget att göra. Försöker liksom sätta dig upp så blir du strimlad av ett rakbladsnät. Och sen känns det som att de försöker säga någonting om det här med de olika karaktärerna och hur de utvecklas. Och jag hade någon sån här ganska idiotisk tanke egentligen om någon slags evolutionsutveckling med tanke på vem som klarar sig i slutändan och sådär. Mm. Men det är väl inte... Just det, att det är... Men jag vill inte göra några pengar där. Men alltså, jag har inget att komma med det, men det kändes att det var så man tittade lite på filmen också. Att okej, vem är den och varför straffas den personen och är den alltså, egentligen inte god fast den försökt och vad innebär just det? Men det påminner om Lloyd Kaufmans tolkning av Forrest Gump som vi snackade om i Trauma-avsnittet. Det är en film som säger att om du bara är lite dum och aldrig tar några initiativ så kommer du klara det helt fint. Ja, men lite så. Men sen så vet jag inte om det finns några tråd om vi ska koppla tillbaka på det här
antimoraliserande också. Att det är minsann inte herr duktig polis som är så himla god. Mm. Kanske. Ja, om vi ska göra en kanadensisk poäng här. Jag skulle lägga in till sak här också. Att flytta till ett nytt land känns lite som att trycka restart. Och man vaknar upp i en samhälle. Men man kan inte, man vet inte hur man handlar mat eller betala hyran eller få en bankkonto och allt det där. Så som en dataspel så kanske det här har relevans i andra aspekter av livet. Ah, fan. Du känner att du har vaknat upp i ett fyrkantigt rum. Det heter Biskopsgården. Bara, fan också. Hur ser man ut härifrån? Kolla i nästa rum. Dö direkt. Ja, lite så. Den allra roligaste överraskningen för mig i förberedelserna för det här avsnittet var Pontypool från 2008. En sån där lite förbisedd pärla som jag inte hade en aning om existerade. Jag är svag för skräckfilmer och filmer överhuvudtaget. Som delvis, eller som i det här fallet helt och hållet, utspelas i en radiostudio. Mm. En röst i natten, tv-serien från 80-talet. Mm. Sleepless in Seattle. Texas Chainsaw Massacre 2, The Fog. Finns lite sådana härliga nattstämning ofta. Ja, men en typ av radiosändningar som man inte riktigt hör i Sverige sådär som man tänker. Nej. Den här kompisen i etern. Just på något sätt som sitter och bara... Ut med vägarna. Hallå, vänner. Mm. Idag ska vi prata om... Eller så här, har man något? Pladdrar på mer eller mindre. Det här är alltså en film som utspelar sig helt och hållet i en radiostudio. Där någon så här lite radiostjärna är inköpt. Han heter... Mike Mazzi. Han är lite cool. Kommer ut i den här lite mindre orten, va? Mm. Och ska hålla igång publiken helt enkelt. Men genom lite rapporter in i studion här så börjar vi förstå att det är någonting som står rätt till på utsidan. Du sa 60% originell zombiefilm. Ja, 65 någonting. 65? Ja, det är okay. 65. Nej, men alltså, jag är ju inte jättesvag för zombie-apokalypsen. Den är jag trött på, kan jag säga. Men det här var väl det första fräscha i det. Någon slags små... Facket att se det här årtiondet, känns som. Alltså, det är skönt att zona in på liksom ett specifikt... Ja, men mer vad händer mellan människor och vad säger man till varandra i den här situationen? Mm. Än liksom, vad gör man mer handgripligen? Mitt största problem med första halvan framförallt var ju att vi som tittar vet ju allt om zombies. Och de som råkar ut för detta måste ha det någonstans i... Även om det är ett skämt, alltså det går att avfärda den. Alltså att man slipper sitta i soffan och ropa zombies. Mm. Att de kan bara säga det någon gång att det låter ju som att det här skulle vara zombies. Lägg av. Liksom, någonting sånt. Det här var en riktig nostalgisk känsla för mig att se om den. Okay. Jag såg den först när det kom ut. Och det var 2008 eller någonting. Ja. Och jag var helt fastnat i den remaken av Dawn of the Dead. Det var kanske det som det var den... För att jag var 14 eller någonting. Men du är lite yngre då, ska vi säga. Ja, jag var 27. Nu ja, men så. Då är det... Det är ju 97 för oss då, ditt 2008, kan man säga. Mm. Ja. Och det var kanske Dawn of the Dead remaken som var den första skräckfilm som jag ville se om och om igen. Jag hade... Två större bröder som älskade skräck. Och jag gjorde inte det. Och det skrämde livet ur mig. Men det var den filmen som jag ville lära känna den obehag. Och försöka uppskatta det. Mm. Och så bara 4 år senare så kom ut det här. Och jag visste direkt att det var kanadensisk. För att jag kommer ihåg att mina föräldrar förslog den för att det var kanadensisk och innehåll zombies och jag var helt på. Mm. Och det börjar med en som med Mike Mazzi som kör mitt i natten och det är en snöstorm ute och hon lyssnar på radio och man känns en kanadensisk mysighet direkt. Mm. Bilen och snön. Mm. Jag saknar faktiskt att bara köra bil i snöstorm och lyssna på musik. Ja. Det får du göra här snart. Just det, det blåste in ett snöväder här i Göteborg idag. Mm-hmm. I en sms direkt och sa att det var ett bra omen. Kan jag bråda din bil? Mm. Jag måste ut och köra lite grann. Kommer säkert krocka. Jag tänkte dra västerut här från gården, tror du. Ja. Det är inte lika mysigt på spårvagn. Mm. Nej, det är ju inte det. Men då, när du fick se den här Pontypool och var lite yngre, blev du besviken då? Nej, inte alls. Jag tror att jag uppskattade det mer som vuxen än som barn. Det är lite... cerebralt. Mm. Det, in,
intellektuellt. Ja. Ja, men det finns en språklig, alltså nästan litterär aspekt av den här filmen. Eller? Ja. Verkligen, för det slog mig, brukar inte jag tänka på, men det här intro till exempel när han pratar om ordet Pontypool framkommer. Det känns ju exakt som så man ska fånga en läsare av en text. Mm. Med någon som ska väja för en katt på en bro eller vad det är. Mm. Och det där känslan av att koppla ihop saker som inte har något koppling att hitta. Det kändes som det här temat med mental sjukdom. Att när man är schizofrenik eller om man har någonting fel, så börjar man liksom koppla ihop saker som inte tillhör tillsammans. Eller om man är konspiratoristisk. Man ser i efterskott att det här betyder det här betyder det här. Just det. Jag förstår inte vad du menar i filmen just. På början när han säger alla de här kopplingarna mellan orden. Ja, just det. Okay, ja. De har inget med varandra att göra, men han bara säger oh, well, imagine that. Att Pontypool på franska. Ja, helt orimligt, men det sätter känslan. Och det här känslan att, alltså, jag vill inte skippa vidare onödigt, men att kunna lite franska och klara sig, om man får inte tala engelska längre, kunde man klara sig med franska. Vi alla pluggar franska i skolan, vi måste göra det där enda liksom, rest av val, nej. liksom residual effect av att vara en officiell tvåspråkig land. Så. Ja, man lever. Men det är som finnarna har slutat lära sig svenska nu. Okej. Okay. För i Finland har man ju lärt sig svenska i skolan. Mm. Och det tror jag inte man gör längre. Men lite så menar du kanske då. Att, ja, precis. Att vi alla kan, jag kan typ läsa lite franska. Mm. Och om jag fick liksom, jag var i franska förra året, i Frankrike förra året. Och jag fick köpa någon medicin till basisten som hade ont i halsen. Mm. Och det var fruktansvärt pinsamt och tog jättelänge, men jag klarade mig. Mm. Je m'appelle Jean. Je voudrais un médecin. Oui. S'il vous plaît. Ah oui. Ja, så det är lugnt. Jag och Thomas läste franska tillsammans 4 år. 16-9. Ja, men vi kör ett avsnitt på franska nästa år. Sa du, va? Nej? D'accord. Men i alla fall, för att det ska bli lite tydligt här nu för de som lyssnar. För nu pratar du väldigt mycket om franska och engelska. Man ska prata om olika saker. Mm-hmm. Det har ju med filmen att göra naturligtvis. Och det är ju det att de sjuka eller smittade är eller tycks smittas via språket. Och svamlar en massa grejer. Originellt. Ja, men jätteoriginellt. Och det här, jag tycker det var riktigt, riktigt otäckt. För de har en reporter på utsidan. Som rapporterar det han ser. Det låter helt vansinnigt och de tror att det är upplopp och sådär. Och så gömmer han sig i någon silo eller vad det är. Så pratar han om en sån här grannpöjk som alla känner till. Han ligger här nu helt still. Och mumlar lite grann. Han har inga händer och sådär. De är väldigt så här lemlästare. Och så tar han fram luren och ställer en barnröst. Typ, som säger någonting. Jag tycker det var så helt fantastiskt effektivt. Så här, otäckt. Mm. Så det är bra om man inte går in i filmen med för mycket zombie-känslor, tror jag. Mm. För det var därför jag tänkte att du skulle bli besviken. Att det kommer inte bli de här horderna av vältra sig in eller något sånt där. Utan det är lite mer subtilt. Och sen är det ju den här språkliga tråden filmen igenom. Mm. Som du är inne på här. Det kändes för mig väldigt kanadensiskt. Att bara den här smittar genom engelska språket. Jag vill tala lite mer om själva konceptet. Men innan dess så ska jag tillägga att det känns som att specialeffekter är väldigt bra, för att man kan inbilda sig perfekt en handlös. Mm. Och det är typ den enda filmen som jag har hört, det känns som en radio play. Mm. Och man köper det och man kan inbilda det och man kan liksom föreställa hela höga med folk som attackerar någon i en bil. Men det händer aldrig i filmen. Men det är bra gjort, så pass bra att man kan inbilda det. Mm. Men för det var en återkoppling till det litterära. Precis. För när man har sett filmen så känns det som att man har läst en bok. För att på samma sätt som när du läser en bok så skapar du de här bilderna själv. Så får du dem här. Mm. Så jag föreställer mig att det är en jävligt bra novell. Som har blivit en pjäs, som har blivit en film. Ja, det var samma som skriven pjäsen. Alltså är det en filmatisering av hans egen bok. Alltså, då hade jag rätt i känslan. Mm. Mm. Men ja, härligt. Men framförallt också i det litterära att det är dialogen det händer. Mm, det kan man ju inte säga om Halloween, för att ta ett exempel. Nej, men det händer ju ingenting i den här dialogen. Nej. Nothing's going on there. Men, ja.
Men och sen så att man får säga att det är väldigt väl gjort, för det ska ändå skådespelas någonstans i detta då. Mm. Att den som är på utsidan där är The Sunshine Chopper eller vad fan är. Mm. Så är egentligen en van som han kör. Ja. Det var lite söt. Det är lite humor där också, ja. Men jag skulle säga att även om den här filmen är inte bäst av alla filmerna vi pratar om, så är det kanske den roligaste att snacka om i efterskott. För att konceptet är så stark och så lyckat, tror jag. Men jag har några frågor för hur du och du upplevt konceptet. Mm. Jag pekar på mig och Lars. Ja, det var inte liksom de två andra som sitter med här. Lyssnarna. Kanske de där bananer. Men att, alltså, jag har en citat här. William S. Burroughs citat. Language is a virus from outer space. Mm. En koncept från en av hans böcker. Och sen har vi Georges Bataille. Mm. Som ser kommunikation som en smitta. Och människor är bara kanaler för kommunikation och idéer. Mm. Och alltså virusen, den smittas genom språk. Men i filmen, han talar om att det är förståelse som smittar virusen. Men om det är sant, varför är det bara engelska som är smittad? För att man skulle kunna säga att en koncept kan översättas på olika språk. Så om det är en koncept som är infekterad, så kan det smittas liksom genom språk. Förstår du vad jag menar? Ja, jag förstår vad du menar, men varför? Men går det inte bara att säga att det engelska språket är det som är smittat? Ja, de säger det. Ja, men varför måste du dra det till att det är ett koncept då? Alltså du menar att för att de blir smittade i att de förstår, ja, alltså, det här djupa. De säger båda saker. Ja. Att it's in the understanding. Mm. Try not to understand. Mm. Liksom. Mm. Och ändrar innebörden och sånt där håller de på med sen också. Mm. Kiss is kill. Mm. Ja, precis. Det är förstående som måste förstöras för att rädda dem. Precis. Nej, men jag tänker att för de här människorna i filmen, de är ju uppenbarligen modersmålstalare av engelska. Mm. När de pratar franska, vilket de inte har som modersmål, då kan de kommunicera. Men de har inte den här modersmålsförståelsen på djupet. Okay. Och det kan jag relatera till. Snyggt. Alltså om vi säger, när jag pratar engelska, ja men det går helt okej. Okay. Men jag har inte alls samma förståelse för chair som för stol. Eller för cupboard som för skåp. Mm. Alltså, det är inte samma bildassociation, ja, det sitter inte i nacken på mig. Alltså min upplevelse på svenska är, jag säger massa saker som jag inte förstår vad de egentligen menar. Du har ingen bild av ordet? Kanske inte, med abstrakta koncepter som man säger typ, eller bara fraser, eller någonting som skitsamma. Man säger det, man vet när man skulle säga det, mm, men man vet inte riktigt vad det betyder. Mm. Kanske same shit. Mm. Ja, men man liksom kopplar inte direkt med meningen. Mm. Det är bara att, ja, så här säger man när man gör någonting. Särskilt när man är på deras nivå på franska. Att de har lärt sig att fråga efter toan, mm, och fråga efter vägbeskrivningar och sådär. Men man kanske inte förstår hela ord, etymologi av varje ord. Nej, men då sen så sociala sammanhang, att man säger någonting, det är ju inte innebörden det som sägs alltid, utan det är ju att det sägs en viss, det finns ju massa så här subtila samspel i språket, alltså, som såklart inte alls är lätt att få till när man inte pratar sitt modersmål. Jag undrar hur de skulle föreställa det om det var någon som var tvåspråkig på riktigt och kunde franska lika bra som engelska, om det kunde smittas då. Mm. För att jag skulle säga kanske att de gör något politikgrej här med att upplevelser som fransktalande kanadensisk och engelsktalande engelsk, de är två olika upplevelser. Mm. Och det är något de försöker kanske unifiera eller åtminstone identifiera att det finns olika perspektiv i samhället. Mm. Ja, alltså jag tänker att den här filmen har en ganska genomtänkt kommentar om språksituationen i Kanada och språksituationen i till exempel Belgien, som också är ett tvåspråkigt land. Det är väldigt åtskilda kulturer. Man skulle kunna tänka sig att den kanadenska litteraturen skulle liksom blomstra av att de två mest potenta liksom kulturspråken i Europas historia finns i samma land. Nej, men
det har inte alls blandats på något bra sätt. Det är liksom två olika saker. Och att den här filmen säger någonting om det. Att den här filmen jag kommer ge någon annan är extremt kanadensisk i det avseendet. Ja, det säger någonting om den kanadenska språksituationen. Eller är det, men, är det allt för cerebralt? Nej, men ta en godis här 15 minuter. Ja, men det måste man få läsa in ju. Mm. Känns det så. Mm. Prata franska, annars dör du. Mm. Ja. Det säger väl något. Motsatsen till Speak English or Die. Mm. Om du känner igen låttiteln. SMSa varje timme. Du kan äta godis. Jo, jag får det. Det här var det värsta jag var med om. Ian, du som jobbar som översättare bland annat och är intresserad av litteratur. Mm. När jag frågade dig vad det finns för bra kanadensiska författare så sa du att typ inga. Och förresten så läser inte jag någonting skrivet efter 1930 ändå. Så jag vet inte. Ja, det stämmer. Men sen så lyckades du nästan under hot klämma ur det att men det är många som gillar Nick Cutter. Mm, jag visste om honom förut för att mina föräldrar som gick en bok till mig som jag inte hunnit läsa för att min läslista var för länge. Mm. Och det, ja, jag är fortfarande lite in i H.P. Lovecraft-trådet och alla som är typ på den tiden och tidigare. Och det finns inte, som jag vet, mycket kanadensisk litteratur som är min stil. Nej. Just det. Men Nick Cutter, det är pseudonym för Craig Davidson och det verkar vara någon hyperproduktiv intellektuell typ som har skrivit i många olika genrer. Som Nick Cutter så har han skrivit bland annat The Troop 2014, The Deep 2015 och Little Heaven heter den senaste från 2017. Little Heaven går ut som en varm rekommendation. Svinbra i den här Weird West-skolan som vi pratade om i 2018 avsnittet igen. Mm. Det börjar ut på prärien i New Mexico. Där något fruktansvärt rör sig i natten mot den mänskliga civilisationen. Mm. En liten flicka blir bortrövad och hennes pappa ger sig iväg för att leta efter henne. Det finns ett svincoolt sånt där fusion monster här. Mm. Någon sorts hopsamling. Alltså bara om man tänker att det börjar med en liten skalbagge och så fortsätter det med en mask. Och så rullade på en liten mus. Och så rullade på en hare. Och så rullade på en kråka. Alltså, och till slut så har det liksom rullat på så att det har fått ett huvud av en varg. Mäktigt. Alltså bara en så här bubblande hög av olika djur som sitter ihop med varandra. Vildmarksmotivet. Verkligen, verkligen. Fast väldigt amerikanskt. Alltså det utspelas inte i Kanada utan det har den här Vilda Västern-grejen. Ja. Ja, skitbra bok. Little Heaven. Och vi har ju pratat om att göra ett Weird West-avsnitt. Ja, så då kommer vi prata mer om den. Har du den hemma? Ja. Då kan jag låna den så kan jag läsa den till det avsnittet. Ja. Det är bara ett exempel. Men lugn och fin här. Mm. Sen måste jag också säga att vi vet att William Gibson finns. Du älskar honom. Jag älskar honom. Har du det? Nej. Nej. Sci-fi-ikonen. Ja, bara titeln Neuromancer är ju så bra. Så jag just det. Ja. Okej, okay, visst är inte han var kanadensisk. Nej, jag är från Vancouver. Okej. Okay. Mm. Ja, så det är bra. Men också, jag skulle säga, du har säkert kollat upp synops på andra Nick Cutter. Inte alls. Okej. Okay. Nej. För jag gjorde lite av det bara för att få känslan av hur, om det liksom har samma teman som jag har nu som en liksom grund och botten av vad jag tycker är kanadensisk. Och de alla har något med sociala eller geografisk isolering att göra. Mm. Och det bidrar till en internt hot. Mm. Jag är sugen på att läsa honom men jag tycker att jag fattar att det kan kännas kanadensisk. Fast jag såg på en intervju med honom med vad heter det där UFC-killen som har en podcast? Joe Rogan. Okay. Han har en typ 2 timmar lång intervju med honom och han har sagt att han har brutit ner Stephen King och försöker liksom koka eller föra fram den som han tyckte var läskig med det och liksom
få essensen av det och göra hans egen Stephen King fanfiction nästan. Alltså, jag skulle säga att Nick Cutter, han sopar ju fullständigt banan med Stephen King idag. Det är mycket mer liksom rakt på sak, det händer grejer direkt. Liksom kort kapitel, tydliga karaktärer, liksom snabbt. Stephen King, han är så jävla långrandig, han kommer aldrig till sak. Mm. Här är det, alltså vi får det här stört coola monstret liksom på sidan 10 någonting. Mm. Och sen är det igång, man bara, ja, det här är som blandar mellan Clive Barker och Stephen King. Mm. Jag är med. Jag slog upp Annie Carter lite snabbt på Wiki också, eller någonstans i alla fall. Och där jämfördes han med Chuck Palahniuk också. Det kan hända att de andra böckerna är mer åt det hållet. Alltså, jag tänker ju Chuck Palahniuk, då är det någonting som jag läser och hela tiden är osäker på, men jag förstår det jag läser. Ja, verkligen. Den känslan. Mm. Här är det mer liksom cowboy-pang-pang tydligt, fast med astuffa monster i månskenet. Det låter nästan som att du skulle kunna rekommendera författaren i stort och inte bara... Ja, alltså, jag drar gärna en lans för Nick Cutter, absolut. Mm. Little Heaven, senast den 2017. Kanadensisk. Absolut. Sen hade jag ju väldigt härligt idag när jag såg The Void, sist av alla. Det är jag glad att jag har gjort. Den står ju på vår lista för sektfilmer till ett avsnitt där också. Just det. Mm. Det är ju en riktigt skön film. Frågan är, hur kanadensisk är den igen? Som film är det kanske inte jättekanadensisk. De här de samma tema som jag... slår ihjäl med social isolering och... men det är själva företaget... Förlaget, hur säger man? Bolaget. Ja, beror på vad det är. Produktionsföretag. Ja, produktionsbolaget skulle vi nog säga. Okej. Okay. Ja, vi förstår. Alltså, det här produktionsbolaget är jätteviktigt för mig som någon som vill se skräck som går vidare i Kanada och få kanske mer identitet. Och det är gjort, inte av bolaget, men två killar från bolaget som heter Astron 6 från Winnipeg. Mm. Som räknas som väster Kanada. Allt liksom väster av Ontario räknas som väster Kanada. Mm. Så de är mina killar liksom. Nice. Men de har en låg budget productionsbolag. Och skapar generellt traumaäktig skräckkomedier. Mm. Som Manborg, Father's Day, The Editor... fast de här killarna, vad heter de? Jeremy Gillespie och Steven Kostansky. De var inte med i The Editor, som var kanske min favorit. Men de har avstigit från den här komedistilen för att göra The Void, som är helt allvarligt. Mm, mm. Men de är liksom, vad ska vi säga, champions av practical effects. De faktiskt crowdfunded bara den... praktisk effekt avdelning av filmen. De sa vi behöver pengar för det här och de fuck. de har fått mycket pengar, mycket bidrag från supporters för att göra precis den här grejen med att det finns en community av folk som vill se mer praktiska effekter. Mm. Och som de lyckades och de gjorde en asbra film tycker jag. Mm. Och de blandade alla de filmer som vi gillar kanske som alltid talets nostalgisker, även om jag är född i 90-talet, men vi alla gillar samma sak. Mm. Och för mig var det en blandning av Reanimator, Dawn of the Dead remaken kanske, Hellraiser, lite Resident Evil kanske. Mm. The Thing tänkte jag på också i praktiska effekterna. Ja, precis. Och jag läste en intervju med dem och de har sett... Jag har kanske missat alla filmer som de var faktiskt inspirerade av. De sa Alien, The Shining, No Country for Old Men and Jacob's Ladder. Mm-hmm. Har du inte sett de filmerna? Jag har sett alla dem. Ja, du har sett alla dem. Ja, ja tack. Men jag missade Influence. Jag har det så, just det. Men bra. Det blir arg. Avbryt sändningen. Mm. Oj, jag sparkade till bordet. Ja. Ja, men, den här är grym. Och jag måste verkligen säga att kostymen i den här filmen är helt underbar. Det har då vissa... Alltså det finns ett sektmotiv här. Mm. Någon sorts grupp människor som håller på med något konstigt. Mm. På en konstig plats. Mm. De ser ju extremt härliga ut. Mm. Och väldigt 2010-tal. Alltså om man tittar utanför filmestetiken och tänker lite så här... Metal. Alltså hur ser metal ut? Mm. 2010-talet, de roaste banden så här, ja men de ser ut ungefär som de här sektmedlemmarna. Mm. Som kåpor med en triangel i ansiktet. Det är väldigt 2010-tal. Enkelt och effektivt. Mm. Ja.
skitsnyggt. Men du brukar förespråka sådana här best of filmer och böcker. Älskar det. Och det här tycker jag verkligen är en sån. Ja. Du får lite varje. Ja. Jag fick ju pyttelite så här riket känsla i de här stora sjukhuskorridorerna och att det är en sån här offentlig miljö som ändå är tom och öde och det kan bli så himla otäckt i sig. Mm. Ja, det finns mycket gott i det här. The Beyond beslutats. Mm, ja. Absolut, en direkt referens. Mm. Men också, det finns en moment där jag fick chills liksom med att det är en mad scientist typ karaktär som vill liksom döda döden och få alla att leva vidare. Och, så. Och han säger att det finns folk i källaren. They want to die, but I wouldn't let them. Mm. Och det var kanske mäktigaste line någonsin. Och sen får man komma ner och titta i källaren. Mm. Det ser inte bra ut. Och då blir det helt Jacob's Ladder. Mm. Shaky, shaky. Just det. På talas om deras komedifilmer de där killarna har gjort. Jag tyckte det var... Det måste vara en utmaning att helt plötsligt bli allvarligt. Och de har sagt att... You can't effectively generate dread in a film if your characters are winking at the audience. Mm. Så jag tyckte det var en bra sätt att säga. Men jag tycker om ni skulle vara sugna på att se, inte The Editor, men Father's Day. Så har det något jätteobehagligt i sig. Och finns en, om inte skräckeffekt, så finns det en äckel eller någonting. Och samma med en olika bolag med samma koncept med... Hobo with a Shotgun är en film som vi kanadensisk filmuppskattare tycker om. För att det är en exploitations typ grejen. Men att vara så pass extrema, även om man är tongue in cheek hela tiden och tar det inte för allvar, så kan det vara riktigt obehagligt ändå, tycker jag. Och lite därför tänker jag mig också. Verkligen. Att det blir så respektlöst och knäppt. Så att det blir nästan otäckt därför kan jag tycka. Ja, de tycker jag nästan är värst ibland. Alltså de här August Underground och det snackar jag om med Magnus Blomdahl. När det är både på skoj och blodet här var. Men tyckte ni att det var bara en best of? Eller tyckte ni att det här är sitt eget grej? Men jag tror inte det finns det någon riktigt bra skräckfilm som du kan säga är helt unik. Nej. Eller, men, alltså du kan ju härleda varje enskild del till någonting, det tyckte jag väl ändå att man kunde. Men sen så alltså, blandningen kändes ju relativt unik. Det är väl det man får titta på. Ska vi säga lite kort vad det handlar om? Finns det någon liksom, apokalyps i luften? Och det handlar om en grupp människor som blir fast inne på ett sjukhus. Och när de försöker ta sig därifrån så kommer de här sektmedlemmarna fram och hotar dem. Så de måste vara kvar där inne och där finns det då den här vetenskapsmannen som du pratar om. Man får ge lite kontext. Ja, men alltså den här filmen, det är tydligt att se var idéerna kommer ifrån. Jag tror ändå säga att, nej men känslan för mig var ändå att, nej men den här upplevelsen var större än de olika små delarna. Måste jag ändå säga. Men väl blandat åt. Ja. Är väl kontenta. Ja. Efter The Changeling, nog den bästa kanadensiska skräckfilmen jag har sett. Okej. Okay. Där kom den. Ja, jag vet, jag håller ju Pontypool ganska högt, men det var så här härlig. Nej, då förra den här. Ja, men det gör vi också faktiskt. Men det går nästan inte att jämföra de två filmerna. Nej. För det där är som en litteraturupplevelse och det här som en bara typ skräckporrgrej. Allt man gillar på en gång. Ja, och det har en egen mytologi som man köper för att de köper det. Och det känns lite tuff hårdrock. Ja, men, lite Mortuary Drape. Absolut, och väldigt 2010-tal samtidigt. Ja, men härligt, underbart. Mina vänner, jag tror att det är dags att dra sig tillbaka. Det är men snacket fortsätter på Patreon, eller hur? Precis, det är det senaste inom podcasting tydligen. 10 år för sent. Ja, vi är verkligen sist på bollen här, men bättre sent än aldrig. Ja, men då finns det en idé här då om att ni som lyssnar får gå in och bli patrons. Säger man så igen? För sidan heter patrons. Patreons. Ja. Eller patreons. Patreon heter sidan, sen blir man patron, jag vet inte. Ja. Bara patrons, I think. Men man kan gå in på www.patreon.com/vargtimmenpodcast och kolla in vår sida. Då är det så att man kan liksom prenumerera på vad vi håller på med och då få tillgång till lite extra långa avsnitt framförallt. Men också låta ut biljetter och sånt där ibland och så ska man kanske bjudas på en liten inblick i vad vi håller på med bakom kulisserna lite grann i tanken. Och det här gör vi då för att i förlängningen framförallt kunna tacka nej till reklam.
Det vore jätteskönt att ha det här utbytet mellan lyssnare och oss och inte ha någon sån här trepartslösning. Och i den ultimata drömvärlden så skulle det kanske innebära att vi kan lägga mer tid på detta. Göra det ännu bättre. För det kan man väl fortfarande göra. Ännu bättre, ännu oftare. Det är väl målbilden. Ja. Mm. Så någon det... gång i en avlägsen framtiden. Ja. Mm. Ni som sitter där och bara kokar av att vi inte har nämnt David Cronenberg. Mm. Ni kan ju bli patrons då. Mm. Och hänga med där när vi snackar om honom lite grann i en kallare kontext eventuellt. Och så är det ju så att du fyller år imorgon. Det är min födelseafton ikväll. Mm, det är det. Och då ska du få en present. Jag tänker att det är vissa lyssnare som sitter och kokar över att inte jag gav dig någon present runt julen när jag fick den av dig. Jaha, ja. Mm. Ja. Ja, men alla patrons, häng med in och snacka om David Cronenberg och lyssna på när Lasse öppnar sin present. Så, snacket fortsätter på Patreon. Ni som hängt med så här långt och känner att ni har fått nog av varje timme för den här gången. Vi säger tack så mycket till er och så gör vi som vanligt och önskar er en riktigt god natt. Varje timme.